Varmt välkomna ska ni vara till ett nytt MyPlayer episod och denna gången är det dags för nummer 25 och jag kan avslöja så här att det är en skön MyPlayer vecka vi har framför oss. Det kommer komma ut ett MyPlayer avsnitt varje dag den här veckan. Det är för att det här är de sista videorna vi kommer att släppa på det här MyPlayer. Sen i maj så vill jag starta något helt nytt här på andra kanalen. Vi har hållt på med den här sen när FIFA kom ut och det är allt för länge. Det här har vi också gjort tidigare år då med Graceybrorsan då vi körde hela liksom hela Fifat och med Thomas brorsan som var lite fram och tillbaks och sen gjorde vi hela det Fifat blev det ju trots allt då men då var det bara 29 delar i Gracey brorsan och alltså första på Fifa 1 vi gjorde var det ju 45 delar och sådär så det kommer att bli 30 delar när vi summerar denna eller till och med 31 blir det ju faktiskt också så det är alltså avslutningen av myplayer karriären på Fifa 23. Eh, vi att vi ska starta någon liten mini myplayer serie så får ni gärna kommentera det där nere men eh, vi kommer nog att eh, satsa på att göra något helt annat i maj här som alltså, många vet. Förmodligen vad jag pratar om vi ska göra som vi brukar göra varje år faktiskt så det ska bli jävligt kul. Men vi är mitt under i ett eh, VM, vi kommer köra gruppspelet och första liksom åttondelsfinalmatcherna. Vi kör precis som vi gjorde i EM med eh, eh, Jabari Musa med kendemusa och Abiola Musa, de tre Musa-bröderna ifrån Elfenbenskusten men eh, Jabari, eller samtliga grabbar, har ett, eh, ett medborgarskap i Frankrike men det är bara Jabari som kör kvar där och eh, vill köra i Frankrike helt enkelt, eller, inte, eller fick vara med. Vi har också en Kendemusa som körde tre år i Tyskland, han fick ett medborgarskap där och fick därmed välja Tyskland också och sen hade vi en Abiola som flyttade till Atlético Madrid i Spanien Alltså Madrid då när han bara var 13, nej vad fan var han, 13, 14 bast där där han kom till min, och har kört där så han har också liksom ett eh, spanskt pass så ja de tre bröderna är lite utspridda ute i Europa helt enkelt med tanke på att Elfenbenskusten inte är ett landslag som spelar längre tyvärr på det här FIFA vilket är skittråkigt, det trodde jag när jag startade den här karriären det var lite det som var det roliga att bröderna skulle köra liksom, VM och sådär tillsammans men det blev ju inte så vilket var lite tråkigt men vi är alltså i alla fall med den här lösningen och eh, samt Samtliga bröder har haft en väldigt bra här. Nu är det Abiolas tur och han gör fortfarande det som de andra gjorde, alltså mål. Och 2-0, där blir det där också och Abiola kommer här och gör 3-0. Samtliga tre bröder gör ett hattrick i den första matchen, alltså minst tre mål. Jag minns inte riktigt vad, vad Kendy de gjorde, det var väl lite mer än så kanske. Men äh, otroliga, otroliga spelare som kommer att göra upp om de sista platserna i denna fina, eh, denna fina mästerskap. Otroligt spännande ska det bli, så här ser alltså grupperna ut, ni som såg det i början av videon, men så här ser det ut efter en omgång spelad. Samtliga bröder har tagit tre poäng och nu är det dags för Jabari igen och då var det lite Mbappe show kan jag väl avslöja redan här då. Jabari spelar fram Mbappe. som är en stor rival, ett stort liksom, ja men hatobjekt hat, hat, för för en Kendy, nu är min katt här och hoppar runt så det, jag ber om ursäkt för det men det är ett hatobjekt för, för Kendy och sådär med tanke på vad Mbappe ändå har gjort mot Kendy, han var ju den spelaren som sa egentligen, han har st så stor makt i, i franska landslaget så han sa ju att han vill inte ha Kenny Musa i det här, det här landslaget utan för han, han har någonting emot han har haft det sen första säsongen då Kenny faktiskt vann skytteligan i League med Troyes då han körde fortsatt i, i PSG då, eh, Mbappe. Det ja, gör han fortfarande, han har kört hela sin karriär, fattar inte varför. Kenny Musa gör ett drömmål mot Sverige som det faktiskt är match mot nu och det där skottet går ju inte att diskutera om något annat än jävligt snyggt. Zlatan. Ni ser att Zlatan fortsatt spela fotboll 2030, det är otroligt vad han, hans kropp klarar av, helt makaröst. Nej men det blir en snabb replik där. Ta tillbaks ledningen, Kendy Alamusa gör det han gör bäst, mål. Men Sverige var inte helt uddlösa utan att få en straff här, tar den och skjuter en riktigt -straff. Är stegen med på straff. Noten faktiskt, han är ju grym straffräddare, det har vi sett tidigare i den här eh, karriären. Och vi har 3-1 men det blir en snabb replik där från svenska anslaget. Men ett. Snabbt mål även här blir det och det var en riktigt händelserik första halvlek då det står 3-4 här. Bollen kommer fram till Musa, kan göra 5-3 men det gör han inte. Utan Zlatan ska faktiskt få in 4-4. Det blir lite som i matchen i Berlin för några år sedan då Sverige hämtade upp ett 4-0-läge. Eller var det 4-2 de hämtade upp? Men ändå, otroligt ändå på många sätt, men den här gången så blir det inte 4-4 och Djurgården, uh, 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 Sverige hämtar upp utan nej, nu blir det tvärtom där va, att uh, Tyskland gör mål, fin liten hemåtpassning där. Inte offside där, det tycker jag är lite konstigt, ni får gärna tillbaka tillbaks, jag har gjort det några gånger och kan fortfarande inte förstå att det är onside helt ärligt. Nej men han rör om i grytan Kendy vilket han absolut gör när han kommer på det här läget också och skjuter men missar tyvärr det. det blev lite tråkigt. Men ska han missa det här då? Eh, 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 eh. Nej han gör inte det för han är Kendy Madder Musa. Det är helt otroligt alltså. Han är, han är så jäkla fin alltså. Så jävla bra. Han gör alltså sex mål i den här matchen, han gjorde tre förra tror jag. 9 totalt efter några matcher. Vi vet ju att rekordet har faktiskt Mbappé slagit, det ska jag vara att säga. Rekordet innan var ju på han, han på hans 16 mål där, VM-mål. Men Mbappé har ju, som vi vet, efter 2022-VMet så har han, han på 9 mål. Och under VM 2026 så gjorde han faktiskt, ja men han gjorde de målen som krävdes, vad blir det då? Åtta mål gjorde han det mästerskapet. Så han ligger på 17 mål. Mbappe har ju utökat det lite till 20 nu där, men är otroligt ändå att eh, vi har en Mbappe som gjort mest mål inom tiderna i VM. Han eh, har gjort 20 som sagt nu när vi just nu har han gjort 20 VM-mål det här mästerskapet 3 och förra då åtta som vi inte har fått se men det är ju inte jättekonstigt 9 mål har han gjort, Kendy, lallamusa han är otrolig, nu ska han möta Kina också vilket öppnar upp ännu mer mål det är ju det sämst rankade laget här i, i VM och ja, han börjar redan efter 4 minuter och trycker dit den 3 minuter senare så kommer han här igen dribblar av målvakten, skjuter in 2-0 men Kina var inte helt jävla uddlösa det ska bli en match av det här trots att det inte ser ut som det nu när vi kommer här Igen med Kandy gör 3-0, han gör hattrick efter 13 minuter men som jag sa, vad fan, klipp till det nu någon gång då, kom igen nu, klipp till det nu, hallå Klipp till det, bra, men Kina var inte så uddlösa som alla trodde utan de kommer att få in ett reduceringsmål här, de får ytterligare in ett reduceringsmål, de är riktigt farliga här men Kendy vill annat, dribblar målvakten, skjuter men den styrs vidare till Musiala som är en av Kendys favoritspelare genom alla tider han har kört med som passar fram här till Kendi som skjuter in ett, eller det var Kimmich som fram, sorry för det. Det blir 5-3 och Kendi står för fyra av de målen. Nu det var dags för Spanien mot Scotland. Skottland får en drömstart efter en drömfri spark. Men Abiola några minuter senare, kommer här, bombar in kvitteringen. Och det är en Kendi som är stolt över sin bror såklart. Och ja, det är väldigt fint att se att de eh, mår bra nu, Musa-bröderna är ja, en mål. Grupperna slutar med Frankrike vinner, Tyskland vinner sin grupp och Spanien vinner sin grupp. Alla tar tre raka. Så här ser åttondelsfinalen ut. Tyskland möter Polen, eh, Frankrike möter Norge och vi har ett Spanien som möter Rumänien var det va? Eller Tjeckien kanske det var också. Jag har ingen koll på faktiskt där vad det var, det var för land som sig upp där va. Jabari Musa kommer här och skjuter in ett drömmål tillsammans med Mbape, står han som målskyttar. målskytt denna matchen. Och det blir en replik där från, från Norge som också får in ytterligare en, men det blev någon bugg här. Alltså 3-1 stod det tydligen, jag var inte med och bidrog till det målet men ja, det är lite som det där med Fifa. Den är fint av Kandy. Kan ni veta att han är snabb, kan ni veta att försvaret inte räknar med en sån här spurt utav Kendi Alla Musa som är en otroligt fin spelare i det här mästerskapet, gör ju inte en match fel än så länge Sané skjuter in ett ledningsmål ytterligare här, Kende kommer på sitt favoritläge, skjuter in 3-1 målet som är utav högsta möjliga klass. Otroligt tillslag på det där skottet. Men eh, Tyskland hade en tendens att vara väldigt, väldigt dåliga defensivt och gjorde mycket mål och sådär, vilket är alltid är kul då när man släpper in mycket mål, att man gör mycket mål också för då kan man vinna matcher. Äh, tar det tar du tråkigt om man bara släpper in Massa mål Nej men de hade en tendens att släppa in massa mål och sådär, det, det var inte jätte, jättepositivt inför de tuffare matcherna när vi möter till exempel Mbappé och Jabari och Abiola, då kommer det bli tufft sådär. Så ja, en Kendy ser vi här, han har ju otroligt kul här mot Polen och har gjort sitt sjätte mål va? Jag tror han har gjort samtliga mål vilket är... Nej, just, han är gjorde ett mål där, så han kommer göra sitt sjätte mål här däremot han kommer... Nej han gör inte det, han passar vidare till Havertz Och vilket mål de får till där Tyskland! Men då får en den reducering, det räcker inte hela vägen för det polska anslaget utan 4-7 blir det till deras nackdel. Spanien ska möta checken som vi ser här Abiola får fram bollen Han placerar in ett 1-0 mål, fyra det med sin fina fina målgest Jag vill innan vi, eh, ja, säger hejdå nu bara tack för att ni kollade på den här videon, vi ses som vanligt imorgon! Kenny musa veckan hörni, fan vad kul! Klart slut!